Well, shit. I am the very model of a mission. Motherfucker. Information. The line of the England and I quote the from underwater. It's not a categorical. Ingen jävla fantasi. Hack? Men Nalle då? Får inte han vara med? Nalle, nu ska jag läsa för dig. Det var en gång en bro och så bodde det ett troll. Och så gick det med en massa bockabrus över den. Och sen åt de upp trollet har jag bestämt. Och så var sagan slut. Du läser inte. Kan du ge mig den? Men det blir mörkt då. Fan, du sa... Men för fan, var du är så jävla jobbig, fan. Ja, Anki. Jag har många saker i sängen. Godnatt. Godnatt. Nalle. Bah! Nalle. Oh, but heavy was just... Sovade. I feel... Nalle! Varför ska du sova nu? Shh. Jag hörde något. Det var inget. Nalle. Du ska inte sova före mig. Bra, håll dina jävla ögon stängda. Snarka fan. Snarka nu. Subtitles when I spoke Swedish are macromedia.